saken hamnar i gruppen. Abba känner alla till. Det här är Benny Andersson. Köpte de den och sen byggde de ovanpå. Ja, vi ser de här moderna pålarna, eller moderna, men från 1765. De går ju rakt genom raket. Okay. Och det här är däcksbalkar som går rätt över. Och att vi ser lite bättre härifrån. Längst ner i fartyget. Sen kommer krossdäck där man hade krusfull och galat och sen lämnas vi då på Kjellig. Svåna, är det en chass? Chass är det du där vi har råd att ta på morgonen. Det är det så här, vi har förstärkningsbilder.